DFF. Ni har en ny arena. Vad betyder det för? Efter många år på Villands. Ja, precis. Det blir en nytändning, tror jag. Framförallt för oss spelare som har varit länge i klubben, så känns det ju som att komma in till en helt nybyggd arena professionellt. Inte bara för spelare utan ledare, funktionärer, ungdomslagen. Det blir nytt för många och förhoppningsvis så blir det till något positivt. Och sen går ni in i 10:e året med Elisabeth Gunnarstedt. Alltså hon är suverän Sveriges... Hon som har tränat längst i damallsvenskan nu. Är det så? Ja, absolut. Hur känns det? Nej, som sagt, jag har ju varit med henne alla 10 åren. Vi kom ju ut i Kristianstad samtidigt, så att hade det inte varit för Beta så hade nog inte Kristianstad varit där med idag. Och du har blivit landslagsspelare också. Berätta lite, hur blev det och när du först hörde din första uttagning och sen... Nej, men det var ju... Jag spelade mittback. Jag har spelat mittback i KDF i 8 år, kan man väl säga. Och sen inför i våras så fick vi en skada på vår ytterback. Muskelskada som höll henne borta i 2 månader. Och då blev det att jag fick ta den platsen som vänsterback. Och det kändes bra. Och på den vägen blev det. Sen var det uttagning där till Kroatien då med Peter. Sen har det bara... Så det bara hänt? Det bara hänt. Lite så är det. Och nu ska ni... Är det din? Nu har ni ju väldigt lite omsättning i laget. Vad betyder det? Alltså att om man till exempel jämför med Djurgården som har högsta omsättning för spelare. De har typ 10 ut och 10 in. Men jag har bara 2 stycken som lämnade, tror jag. Ja, 2 som lämnade och 1 som kom in. Sen den omsättningen vi har, det är ju att vi plockar upp de yngre spelarna. De får komma upp framförallt i träning med oss. Vilket gör att vi äldre spelare håller oss på tå. Och de får ta för sig men också känna sig trygga i den miljön de kommer upp i. För oss handlar det om att nu kan vi slipa på detaljer som vi inte har kunnat göra innan. I och med att vi har samma trupp som vi har haft. Och den spelaren vi fick in, Josefin Rydbrink från Kungsbacka, har varit helt fantastisk. Så att det har varit ganska så lätt faktiskt. Elisabeth brukar ju alltid säga när hon kommer på till upptaktsträffen att i år ska ni ta guld. Ja, hon har väl blivit lugnare med åren, men vi har sagt till oss själva att i år ska vi kunna sätta den pressen på oss själva att faktiskt ta och fighta som en medalj. Och med all den press som ligger på oss nu så ska det bli intressant att se om det blir himmel eller pannkaka. Första matchen är en derby mot Vittsjö. Speciellt, jättespeciellt blir det. Förhoppningsvis så det blir en stor invigning med nya arenan. Vittsjö får hoppas jag kommer med mycket folk. Kan vi få 2000 personer till den matchen så kommer det bli en match som vi sent kommer att glömma i Kristianstad. Jag hoppas på det. Tack så mycket. Tack så mycket.